Tack så mycket. Nationalekonomer som jag själv är ägnar sig ofta åt att ändra räntan 0,25% eller konjunkturprognoser. Allt detta kan en liten laptop redan göra bättre. Så jag tänkte innan ni och världen upptäcker att vi ekonomer redan har blivit obsoleta, så ska jag ägna mig åt något annat. Och det jag har gjort då är att analysera digitaliseringens konsekvenser för företag, för branscher, för välfärden, för arbetsmarknaden i skrifter och böcker som dessa här. En genomgående insikt är att teknikskiften som digitaliseringen aldrig har varit en flod som lyfter alla båtar, eller som en del befarar, som sänker alla båtar. Utan det har i princip alltid varit några som tar fram den nya tekniken och skapar framtiden, och andra som blir överkörda. Och så blir det nog med digitaliseringen också. Så det gäller att tillhöra rätt lag. Och det fångas inte av studier om digitalisering hittills. Som oftast går till så att man tar ett yrke. Man delar upp det i alla arbetsmoment som ingår. Sen bedömer man hur lång tid tar det förrän varje arbetsmoment går att utföra av en dator eller en robot. Och sedan aggregerar man upp. För mig har detta varit alldeles för mekaniskt och spekulativ. Och därför har jag som utgått från dessa sannolikheter men kalibrerat på den norska arbetsmarknaden. Och det har kommit fram till i rapporten som NHU nu ger ut att det faktiskt automatiseras i hög takt i Norge. Ungefär 40 000 jobb om året automatiseras bort, om man så vill, redan. Det betyder att på 20 års sikt så automatiseras ungefär en tredjedel eller en dryg tredjedel av jobben. I Sverige är siffran ännu högre, så det förefaller som att det är lättare att ersätta en svensk av en robot än en norrman, om det är nu någon tröst. Här illustreras utvecklingen av min vän Robert Falk. Av Robert kan ni köpa en självstyrande lastbil där förarhytten är bortrationaliserad, och det blir självfallet billigare med en lastbil utan förarhytt än att göra det som lastbilsföretagen för det mesta gör idag, att bygga en självstyrande lastbil som också har förarhytt. Men hur är det med framtidens jobb? Teknikutveckling skapar också nya jobb i dagsläget i en takt av ungefär 6 000 per år. Och det är inte bara datorspecialister, utan det är en mängd olika yrken som behövs till exempel för att lansera en ny e-handelssajt. Men lite fler jobb skapas än så länge av att inkomsterna ökar och skapar efterfrågan på en del saker som är arbetsintensiva. Så personliga tjänster av olika slag ökar. Som ovanligt utmärkande för Norge är att det är särskilt många tjänster som är sport- och idrottsrelaterade. Ja. Men även katten och hunden gynnas av ökande inkomster. Det yrket som ökat mest i Norge i procent är, kan ni gissa? Dyreplejare. Mest jobb hade dock skapats av andra saker i Norge. Främst olje- och gassektorn. Och det har ju varit bra, åtminstone fram till 2014. Men det har förmodligen också trängt undan en del jobb i digitala startups och andra som industriföretag. Som jämförelse, som Sverige som inte har olja, där har digitaliseringsjobben ökat ungefär 3 gånger så mycket under denna period som vi undersöker. Låt oss dra ihop detta till ett scenario. Som bekant är nationalekonomer särskilt bra på 20 års prognoser. Se här de kommande 20 åren och så procentandelen av jobben. Och då har jag först ritat in jobben som går förlorad av automatisering. Så i detta scenario skulle det vara en dryg tredjedel som går förlorad. Men så tillkommer det nya jobb av digitalisering, av ökande inkomster. Men jag antagit att nya jobben inte i samma utsträckning kommer i olje- och gassektorn som de gjorde fram tills för 2 år sedan. Utan att
sysselsättningen i olje- och gassektorn växer ungefär som befolkningen. Ja, så där är de nya jobben, så drar vi ihop de där två trenderna så ser det ganska bra ut. Sysselsättningen i antal personer är som konstant, men det räcker inte. För befolkningen ökar ju också. Så det uppstår ett glapp där så småningom som tyder på att sysselsättningsminskning som skett de senaste två åren inte bara är en som kortvarigt konjunkturfenomen utan att det också på lång sikt kan finnas ett glapp. Och för att sluta glappet så kanske Norge måste ge sig själv en knuff. Den goda nyheten är att länder som har gett sig själv en knuff har lyckats över förväntan. Ta till exempel, här ser ni den orangea spagettin som visar sysselsättningsutvecklingen i Tyskland. Tyskland betraktades ju som Europas sjuke man på 90-talet. Och sen reformerade socialdemokraten Gerhard Schröder först med en ganska stor skattesänkning på arbete och sen med Hartz-reformerna, en reformering av arbetsmarknaden. Och ni ser hur det har gått sedan dess. Numera har Tyskland en mycket hög sysselsättningsgrad. Storbritannien har reformerat redan mycket tidigare. Medan Frankrike och Italien, ja, de utsätts för automatisering men har inte kompenserat med reformer och de nya jobben räcker helt enkelt inte. Så på medellång sikt så förefaller det vara möjligt att kompensera automatisering om man reformerar. Och frågan är, vad kan det då vara för reformer som är aktuella för Norge? I all korthet så finns det ett antal beprövade recept. Till exempel sänkt skatt på arbete, särskilt eller åtminstone för låginkomsttagare där fler ännu inte arbetar 100%. Där kan man få en större effekt. Jobbskatteavdrag har vi hört nämnas flera gånger idag. Däremot är robotskatt en usel idé trots att personer som Bill Gates talar sig varm för det. En robotskatt i ett land som är väldigt handelsberoende är ju en skatt mest på industrimaskiner som försämrar konkurrenskraften i industrin och förmodligen sänker sysselsättningsgraden. Det finns också mer visionära recept och bara för att nämna ett sånt. Ett 20-tal länder i världen har infört ett sparande element i socialförsäkringarna utöver pensionen för att förbättra incitamenten. Till exempel i Österrike så istället för att höja a-kassan eller dagpenning eller arbetsledighet som jag tror ni kallar det så, och istället för att göra anställningsskydd mer generös så har man helt enkelt infört att arbetsgivare betalar in till ett sparande och när man blir arbetslös använder man i första hand dessa pengar och på det sättet har man bättre incitament. Och särskilt intressant är att Socialdemokraterna som oftast regerat i Österrike och fackföreningar har tyckt att det var en ganska bra lösning istället för de vanliga som bidrag och skattefinansiering. Ja, Norge behöver kanske en utbildningsreform. Norge lägger rätt mycket pengar på utbildningen. Resultaten skulle kunna vara bättre. Om fler ungdomar till exempel var bättre i matte i skolan skulle förmodligen fler välja teknologiyrken, vilket Norge behöver. Men digitalisering har också lösningar. Det är först under de senaste 2-3 åren som jag har sett riktigt bra digitala lärare som denna Skolido till exempel som lär ut för högstadiet inte genom inspelade lärare som syns utan genom filmsnuttar, quiz, olika pedagogiska knep. Och man kan byta språk, man kan läsa mer om man lär sig bättre så eller man kan lyssna mer om man är dyslektiker. Och bäst fungerade i form av ett flippad klassrum som där eleven tillgodogör sig med den digitala läraren och sen jobbar man med den riktiga läraren i klassrummet och gör det som tidigare kallades för läxor eller projektarbeten eller så. Till sist en reform som siffrorna verkligen pekar på. Det yrket som i absoluta tal har ökat mest i Norge är administrationsrådgivare. Och även advokater och direktörer har ökat rätt mycket i antal.
Inget ont om direktörer, skynda mig att tillägga i den här församlingen. Men det ska man se mot bakgrund av att OECD år efter år klagar på att regelverket i Norge är för komplicerat. Så här erbjuder sig en möjlighet att göra en drive för smart digitalisering som förenklar tillvaron för allmänheten, företagare, förbättrar företagsklimatet och samtidigt lyfter den digitala kompetensen. Fler människor som arbetar med smart digitalisering kanske sen startar nya digitala företag. Ja, så sammanfattningsvis så kan man säga att det ser ut som om digitaliseringen, trots att det skapar många nya jobb, ändå inte skapar tillräckligt många nya jobb i Norge för att matcha både befolkningsökningen och automatiseringen. Men det är ingen existentiell kris, utan ni fixar det. Så låt mig bara sammanfatta budskapet genom att travestera. Fråga inte vad digitaliseringen gör med Norges jobb, utan fråga hur Norge kan kratta i manegen för de nya jobben som digitaliseringen gör möjligt. Tack.